Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så gör vi ett betalt reklamsamarbete med ingenting mindre än Rebecca Stella Beauty. Och ni vet ju, jag har testat allting ifrån Rebecca Stella Beauty sedan de omlanserade tidigare i år, slutet av förra året. Jag vet inte, jag är helt tidsblind. Och jag är så taggad, för idag så ska vi testa deras nya lip drips, som är typ ett lipgloss, de är skitfina. De har också ny mascara som jag redan har testat och jag älskar, men vi kommer trend. Och vi har bland annat deras nya parfym. Sen ska vi prata om Rebecca Stella generellt givetvis, och jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag har en rabattkod till er och det är STELLA20. Det ger er 20% på allting från Rebecca Stella Beauty på Lyko i 7 dagar framåt. Så om ni har varit sugna på någonting från Rebecca Stella eller kommer att bli det nu, så tycker jag definitivt att ni ska kika in det. Alltså jag har ju testat Rebecca Stella produkter sedan väldigt väldigt länge tillbaka, och sen Lyko köpte dem så har de verkligen steppat upp sitt game. Alltså hudvården är så himla bra, och jag har varit generellt så himla imponerad utav släppen. Och det här är ju släpp som jag verkligen, verkligen tycker om. Jag kommer kombinera de här med, alltså det här kategorier som jag verkligen tycker om liksom. Och jag kombinerar de här med några utav mina andra favoriter ifrån märket. Okej, jag tänker, jag har redan gjort min bas. Och innan jag la min foundation och sånt idag, så la jag Rebecca Stellas Glow Pro. Och det är deras prime och illuminating produkt. Det är alltså typ en skimrig eller lystergivande primer-esk produkt. Och jag klipper in ett litet klippa när jag pratar, och det är... den är så himla fin, man får en sjukt fin lyster av det. Men alltså jag tror att vi hoppar rakt in i mascaran. Rebecca Stella Beauty har släppt en volymmaskara. Och under sommaren har inte jag lagt upp så jättemycket content, för att jag har varit, ni vet, sommarlov. Jag har haft semester som er alla andra. Och den här har jag testat innan den liksom kom ut, och den är bra. Alltså det här är en väldigt väldigt stor borste. Om man gillar det så kommer man att älska den här. Den har silikonspikes som plockar upp varenda litet hårstrå. Och alltså jag har fått riktigt riktigt långa fransar. Ett för att jag har vilat dem, men också kört franserum och så. Och nu ska ni få se, alltså ni, vilken volym. Jag kommer göra ett litet lager. Och för er som brukar undra, du vet, vad klassas som ett lager? Det är alltså innan första, liksom, vad ska man säga, alltså mascara går ju bara att bygga upp så mycket när den fortfarande är blöt, så måste man liksom vänta lite lite grann innan man kan lägga ett lager till, för att annars så är det liksom blött. Så det här klassas alltid upp som ett enda lager, och ni ska strax få se. Jag gjorde i juni, så nu har ju det gått ut, men i juni så gjorde jag ett jag petade mig själv i ögat, ett lash lift, och det är typ det bästa jag gjort. Jag måste göra det igen. Men mina fransar har alltså blivit så himla långa. Alltså häromdagen var det några hårstrån, kolla bara, som var så långa att jag fick klippa dem lite. För att det såg helt galet ut när de var så långa. Och jag har typ mer eller mindre slutat använda mascara, fransar, för att de har blivit så himla fina. Kolla vad långa och vilken volym de står, alltså. Jag kan inte beskriva med ord de står. Det gör ingenting att jag smetat lite på huden. Det är bara att pilla bort sen med en liten tops. Men alltså, jag kan inte beskriva med ord hur fin volym det här är. Och det här är alltså bara ett litet litet lager. Ni såg hur fort det gick, ni såg det i real time. Hur bra som helst. Och den här sitter så fint på fransarna. Alltså det är riktigt, den är inte helt vattenfast tror jag. Eller nej, det är den inte. Och gud, nu blev jag jätteosäker bara för att det. Men nej, men det är den inte, den är inte vattenfast. Men den sitter så bra ändå. Jag hade den nyligen när vi var på konsert och det pissregnade och jag var så svettig och dansade allting. Allt mitt smink såg lite så där ut. Mascaran satt perfekt. Det gäller ju med vatten, eller vad heter det, med icke vattenfast, eller gäller väl alla produkter egentligen, att man inte ska hålla på och pilla på dem när de blir blöta, utan på sin höjd försöka ta bort lite av vattnet, sen bara låta dem vara. Det är ju typ när man börjar smeta på dem som det inte blir bra. Det här är för övrigt mitt bättre öga. Alltså för att jag sover på den sidan med, ner i kudden, så de fransarna är lite bättre. Alltså jag älskar den här. Och jag vill säga att jag vet att det är en sån preferens med du vet hur den här lilla huvudet ska se ut. Och generellt när jag öppnade den här tänkte jag, oh, den här är inte för mig. Men den här plockar upp fransarna så himla bra. Jag kommer köra ungefär ett halvt lager till. Jag väntar inte längre än så, alltså mellan varven, för att om den torkar helt, då börjar alla mascaror, det är ju liksom inte bara den här, utan då börjar mascaror att smula. Så jag använder egentligen bara den för att liksom fixa till. Anledningen också till att jag nämnde lashliftet förut, det är för att några fransar, speciellt på det här ögat, är fortfarande kvar sen typ någon lashprodukt tror jag. För några är lite lite wonky.
Men de har blivit så sjukt långa. Och den här mascaran gör ett så himla bra jobb. Jag undrar bara, jag la lite mascara på mina underfransar också. Är ni en människa som har mascara på underfransarna eller inte? Alltså det här är ett sånt hett ämne. Men personligen så har jag alltid mascara på underögonen. Eller vad ska jag säga, på underfransraden. Men ni ser ju bara, mascaran talar för sig själv. Alltså vi har ju både lip dripsen, men vi har också en parfym. Och alltså, nej. Nej, nej, alltså kolla bara. Och jag har små sniffat på det här. Det här blir alltså dagens doft. Alltså ni vet ju mycket. Jag älskar parfym. Ni vet hur många parfymer jag har. Jag har hundratals stycken. Och någonting som jag verkligen tycker om, så är det ju kändisparfymer. Alltså det kan kännas klyschigt, men jag tycker att det är så himla roligt. Och Rebecca Stellas tidigare parfymer som hon har haft, ljuvliga, men den här nya heter alltså Gia. Och Gia är en okej, jag har inte haft den på kroppen. Jag har bara sniffat på den i jag ska läsa noten här för er. Jag har bara sniffat den på vatten i flaskan. Men det här är så himla lovande. Okej, jag har inte memorerat doftnötterna. Så här kommer de. Det står också i bild. Det är alltså, för det första så kan jag säga direkt att det här är en myskdoft för mig. På mig, alltså den doftar så mycket mysk. Men det är apelsin, mandarin, citron i toppen. Alltså väldigt mycket citrus. Sen lägger den sig och har apelsinblomma, jasmin och neroli i hjärtnoten. Det är alltså den som sitter under dagen. Och det som ligger kvar allra allra längst, alltså då som sitter, alltså allt från så 8 timmar till 15 veckor, ni vet när ni tar fram en tröja ur en tjock tröja så här, som har legat, ni bara använt några timmar och bara gud, då är det liksom basnoterna som ligger kvar, nötterna, basnoterna som ligger kvar. Och det är ett gourmandackord. Och jag vet inte riktigt, jag vet inte riktigt om jag skulle säga att det är en riktig doftnot, men det är en så här, ni vet, gourmandig, rik, ganska söt doft skulle jag säga, som har också mysk i basen. Och det är helt klart en myskig bas, men alltså den är otroligt fin. Och jag älskar att testa parfymer som ni förstår. Så jag kommer ta på den nu, sen kommer vi också prata om den lite senare när den har suttit på en stund. Oh. Okej, den var fräschare. Jag tar ganska mycket för att jag ska bilda mig en uppfattning när jag sitter här nere. Det doftar ganska mycket i mitt sminkrum, så jämt när jag recenserar saker här nere så måste jag på mig ganska mycket. Men min initiala, vad ska man säga, doftgrej som slår mig är att jag tycker att det luktar sköljmedel. Och det är alltså någonting bra. Den doftar så här fräscht, blommigt, ganska sött, men väldigt liksom alltså citrusen är där. Jag tror, undrar om det är citrusen som gör att den känns lite, ni vet, så här sköljmedlig. Och den luktar ju så gott. Luktar jättefräscht. Och som sagt, den här typen av blommig doft tycker jag om, när det är något sött och något citrusigt som binder upp blommorna lite, så att det inte bara blir så apelsinblomma, ros, utan det blir liksom en komplex rund doft. Jag ser att jag har smetat ut här lite. Jag måste bara fixa det sen. Det var nog när jag tog bort det svarta jag hade smetat på huden. Jättehärligt. Vi kommer tillbaka till den om en liten sekund, när vi låter den sitta. Det tar längre tid än vad man tror att filma. Så jag också jättesöt kartong för övrigt, eller? Wow. Så jag tänker att jag låter den sitta medan vi gör läpparna. Och Rebecca Stellar, de här har inte jag testat än och jag är så taggad. Alltså de här ser så fina ut, de släpptes tidigare i somras. Och jag har ju varit på semester som sagt och varit så här, åh, borde jag bara göra en reel. Men Rebecca Stellar har alltså släppt lip drip lip gloss. Och det finns i 5 stycken färger. Och jag tänker väl att jag börjar med att öppna upp de här. Men förpackningarna, eller själva liksom komponenten för läppglanset, är så himla fina. Jag har sett dem på flera av mina vänners sociala medier. Kolla bara, det är som en liten, ser ni, som en liten, jag vet inte hur jag ska förklara det. De är skitsöta i alla fall, men färgvalet på de här, alltså jag vet inte, det känns för det första så otroligt, oh! Kartongerna flyger. Otroligt Rebecca Stellit. Alltså det känns som att hon skulle kunna ha alla de här på sig. Och åh, oh, gud vad fin. Okej, nu ska ni få se här. Och för det första så känns färgerna sjukt välkomponerade, komponerade och otroligt fina. Jag ser här att de är gjorda i Italien, för er som bryr sig. Också riktigt lång hållbarhet för ett läppglans nu när jag bara tittar. Det här är alltså, på baksidan så finns det en sån här liten, vi ska se om ni kan få någon fokus och inte på mitt ansikte. Hallå, på baksidan så finns det en liten burk på alla skönhetsprodukter i hela Europa. Och den där lilla burken handlar om hur länge en produkt är fräsch efter att man har öppnat dem. Alltså inte köpt dem utan öppnat dem.
Och det är 18 månader på det här. Väldigt länge, ett lipgloss brukar ha typ 6 månader. Så väldigt spännande. Vi har 3 stycken rosa toner. Vi har en lite mer guldig och en lite mer choco. Och den heter just det, chocolate. Och den här, nu ska vi se här om jag kan läsa. Gumman behöver investera i ett par linser. Vi har Thirst Trap. Och sen har vi Berry Me. Den här tror jag kommer bli folks favorit. Det är ett krämgloss, alltså inget glitter i sig, i den här ganska kalla, lite burrigare rosa. Och poppigt rosa med skimmer. Den kommer också bli poppigt. Den heter Pink Babe. Och sen har vi den ljusrosa som heter Naked. Och när det kommer till Rebecca Stella så gör ju de en sak bäst. Alltså de är så bra så det finns inte, och det är läpppennor. Jag vill bara visa det att det här är Rebecca Stellas läpppenna i Icy Rose. Och jag har gått igenom en hel sån här i sommar plus så här mycket. Det här är en relativt nyöppnad i Bear Bay. Så ni ser hur mycket jag använt, och en hel. Jag har använt den här så mycket. Och om inte jag missminner mig rätt så är det också Rebecca Stellas favorit. Och jag kommer alltså lina mina läppar. Och sen så, alltså jag vet inte om ni ser det, men jag har bränt läpparna. Eller det är klart att ni ser det, för de är torra. Så jag kommer nog inte kunna swatcha alla på läpparna. Men givetvis så ska vi testa. Jag är lite rädd om mina läppar nu, så jag vågar inte, ni vet, ta av och ta på så mycket. Är det svårt det? Men jag kommer alltså köra på Icy Pout först. Och det här är typ, ni vet att jag älskar en nude som är inte för mörk och som är lite åt det rosa hållet. Och det är precis vad den här är. Så jag målar bara på den här. Det jobbiga bara med pennor, jag brukar ibland lägga till locket på baksidan så jag får lite längd på pennan, det är att jag vill kunna balansera den, alltså på min arm. Och det är inte så lätt. Och det här är alltså inget nytt släpp då, som ni förstår. Men jag älskar den här läpparna. Ni måste testa den här från Rebecca Stella. Det är det bästa de har. Okej. Okay. Och som sagt, ni får ursäkta att läpppennan ser lite crusty ut. Den är inte det, den känns inte alls torr och matt och så. Trots att den sitter svinbra. Det är ju för att jag har bränt dem. Eller det är vad jag tror i alla fall. Vi var borta hela helgen så. Jag brukar lägga över hela läppen som ett läppstift. Men jag kör lite mer i kanterna nu bara. Och sen bländar jag lite. Alltså ni ser ju bara fin det. Nu måste jag säga att den känns ganska poppig nu. Bara för att jag inte har något ögonsmink och ingenting på mig. Men alltså wow, vilken ska vi testa på läpparna? Jag vill se hur de här känns. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur otroligt mycket jag tycker om komponenten. Det är ju då sen liksom en squeeze-tub, eller man ska säga. Fast det är som en lyxig squeeze-tub, kan man säga så. Det känns som att de har lagt väldigt mycket pengar på förpackningen. Men jag vet inte. Jag tror att jag ska testa den här som jag tror kommer bli allas favorit. Även om jag egentligen dras till den här väldigt mycket, så vill jag testa den här. Det här är alltså Rebecca Stellas Lip Drip i färgen Berry Me. Man kan bara dra, jag trodde det var skruv. Det var dra, okej. Okay. Oh, så lax. Okej. Okay. Oj. Luktar vanilje. Som att inte det finns jättemycket läppprodukter som luktar vanilje. Men luktar verkligen, ja, jag älskar det. Ni vet så här cupcake smet typ. Vad heter det? Muffins på svenska. Ibland hörni så är det så där och konsumera så mycket. Alltså det är en så bra tub. För kolla här, när man trycker upp så åker det direkt ner. När vakuumet liksom, ser ni? Så man har alltid, du vet, man tar inte ut för mycket liksom. Nej men det är jobbigt då konsumera så mycket amerikansk och brittiska sociala medier som jag gör. För att jag kan ju aldrig svenska ordet på någonting. Fantastisk förpackning. Smakar lite sött. Och den doftar, ni vet, det här vaniljiga, lite muffins smet liksom. Formulan är lättare än vad jag trodde. När den heter Lip Drip och jag har sett typ så här, ni vet, kampanjbilderna, då har det sett ut som en så här tjock, ni vet, läppglans. Så känns den inte alls. Den känns tunn och väldigt bekväm. Fin glans. Jättefin färg. Alltså verkligen. Mm, okej. Okay. Jag tycker om den här supermycket första intrycksmässigt. Superfint i Icy Rose också. Den här kombinationen kan jag redan säga nu, I love. Så bra. Okej, okay, låt mig swatcha de här på handen så att ni får se hur alla färger ser ut i alla fall. Där har ni ju då den som jag har på mig som heter alltså Berry Me. Sen tar vi den skimriga rosa som heter Pink Bay. Åh, den här var ju inte lite fin eller?
Okej, jättefin. Alltså gud, det här känns verkligen som en så lyxig komponent. Här har man inte snålat med pengarna på komponenten direkt. Åh, ljusrosa. Jag tror att den här är väldigt lågpigmenterad på läpparna. Alltså jag tror att den här kommer bara ge ett hint utav rosa. Men om man gillar den här lite ljusare, och jag älskar det på ett gloss, du vet, man har lite mörka läpparna och så ett ljusare gloss. Och den här heter alltså Naked. Sen tar vi den som jag tror kommer bli min favorit, och det är Thirst Trap. Oh. Den här är också lågpigmenterad, kan jag säga. Det som är färgen i den här är glittret liksom. Jättefint ljust guld eller champagneigt glitter. Oh. Jag ångrar mig typ nästan nu. Ska jag lägga lite? Ja. Oh. Damn. Ja, jag gillar ett glittrigt gloss alltså. Och sen kör vi lipdrippen i chokolit. Oh. Den där kommer ni att gilla. Jag vet inte. Jag älskar inte ett brunt gloss på mig själv. Jag tror att det är för att jag är så himla himla blek. Men alltså riktigt vass färg. Neutral brun också. Som jag verkligen tror att många skulle gilla. Jättefina färger, jättebra val av alltihop. Vill ni se dem lite närmare kanske? Så där ser ni dem då, det är verkligen en klassisk glossformula. Och inte ni vet så en läppolja eller så som är väldigt rinnig. Utan den här kommer sitta lite bättre än det. För att den har den här, ni vet, lite mer goopy konsistens. Alltså det är verkligen någonting bra man vill. Om man tycker att läppoljor och sånt försvinner lite fort. Men jättefina. Jag vill också säga det att nu har parfymen varit på mig i alla fall. Jag vet inte exakt, 30-40 minuter någonting. Och den doftar fortfarande, vet, så här sjukt fräscht. Och som sagt, jag håller fast vid mitt första statement att det är så, alltså sköljmedel, alltså på bästa möjliga sätt. Den är fräsch, citrusen är där, blomman är där. Men också det här söta och myskiga kommer i botten. Jag tror att den kommer komma fram mycket mer under dagen. För att se hur det känns helt enkelt. Nu ska jag fortsätta min dag lite grann. Jag återkommer om i eran värld om 3 sekunder. Och ska bara prata snabbt om lite hudvårdsfavoriter när den här dagen har gått. Men då ska ni också få se hur mascaran har suttit hela dagen. Och vad jag har för åsikter om parfymen ungefär 10 timmar senare. Och magiskt så har jag kommit tillbaka till sminkrummet. Och det har gått faktiskt bara... Nu ska vi se, vad har jag lagt klockan? Jag har flyttat på den. Nu ser jag den. Det har gått 7 och en halv timme säger vi då. Sen jag pratade med er sist. Och jag kan berätta, jag har inte återapplicerat läppprodukt. Jag hade ett läppglanset på mig en gång till efter att jag åt, precis efter att jag filmade. Men jag har inte tagit på någonting nu de senaste timmarna. Jag har alltså ätit 2 gånger och ingenting. Och ni kan ju se hur bra läpparna sitter. Den sitter svinbra. Nu åt inte jag något asgreasy eller typ så en hamburgare. Men den sitter ändå jättebra. Jag måste säga att glanset var så fint på, which I really did like. Men det vi framförallt ska prata om nu när det har gått några timmar är parfymen. Jag kan säga det att det har doftat fortfarande jättegott efter så här många timmar. Det är en helt annorlunda doft nu, det är så doft funkar. Det här väldigt citrusiga och så har liksom ramlat bort. Men vi har mycket mysk och jag känner fortfarande blommorna väldigt mycket. Så jag måste säga att jag tycker att generellt så sitter parfymen otroligt otroligt bra. Det är ingenting liksom så, vad ska man säga, ingenting som har försvunnit jättemycket. Den sitter väldigt bra, den är söt, men den är inte över, det är inte en sockrig doft liksom. Men den har en liten sötma i botten tillsammans med mysken som sitter jättefint på blommorna. Så jag måste säga att jag är imponerad av hållbarheten på Gia och kommer definitivt att använda den mycket mycket mer. Ni kan också se hur mina fransar ser ut, jag vet inte om ni fick en närbild innan, men jag tycker att de ser ut som när jag applicerade dem. Ingenting konstigt faktiskt. Sitter så himla fint. Alltså jag visste ju det, för jag hade ju redan använt mascaran lite grann. Men den är verkligen så himla trevlig. Och det är egentligen nyheterna ifrån Rebecca Stella som jag ville prata om. Nu är det så att eftersom vi också pratar om, åh, gud, nu är det, den här är så varm, den här jeansskjortan. Jag bara, nu är det höst. Nej Margareta, det är augusti. Det är inte hösten. Men jag har ju då några favoriter från Rebecca Stella sedan tidigare. Och eftersom vi har Stella 20 som ger 20% på alla produkter hos Rebecca Stella, nya eller gamla, så jag ska bara sätta bak mitt hår. Så tänkte jag bara visa några av dem som jag tycker allra allra bäst om. Och först och främst så är det Thick and Jelly Cleansing Balm. Och de här förpackningarna är nya, men jag har använt dem jättemycket. Jag bara fick nya förpackningar till samarbetet. Alltså jag har använt de här så himla mycket. Cleansing balmet är ett sånt här, ni vet, ganska oljigt. Alltså det finns såna här som är sorbega och såna här som är mer oljiga. Och den här är så trevlig, verkligen. Den tar bort och löser upp allting på ansiktet. Den har också en lite, alltså,
doften är liksom lite, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, den doftar typ lite som parfymen fast väldigt väldigt nedtonat då. Men de tar bort allting så himla bra verkligen. Om inte jag sa det innan också, allt från Rebecca Stella Beauty är veganskt. Och kolla vad det här nu. De tar bort allting verkligen. Och det bästa med ett sånt här typ av cleansing balm är ju att du behöver inte oroa dig över att det ligger något kvar på huden. Man dubbelrengör ju. Och den här tar verkligen bort så mycket. I början tyckte jag, den här är ingenting speciellt, men den är superhärlig. Jag får aldrig ont i ögonen trots att jag verkligen är i mina ögon. Den tar bort allt smink. Var la jag mina såna här? Ja, eftersom jag inte har vatten här nere så har jag såna här små svepare. Men givetvis så sköljer ni av den här bara med vanligt vatten. Eller liksom, man kan luddra upp den lite. Nu håller jag på att ta min oljiga hand på den här. Men jag tar verkligen bort allting så himla bra. Det är mycket mer effektivt när du står i badrummet och gör det här. Men jag har inget flytande vatten i mitt jobbrum, så det blir inget med det. Den här är bara i alla fall så himla trevlig. En av de bästa hudvårdsgrejerna ifrån Rebecca Stella. Jag gör nog, om jag ska vara helt ärlig, det här en gång till uppe vid badrummet sen, så att jag ser att jag har fått bort allting. Men lyssna på mig, den håller så bra. Alltså den är så dryg, så prisvärd och den tar bort smink jättebra. De har ju rengöringen. Jag ska säga att man får inte ont i ögonen, men precis som alla oljerengöringar så blir man lite så här cloudy i den. Men de har också mask of cleansing foam. Och jag har ju en ganska torr hudtyp och brukar inte rengöra mitt ansikte så mycket med cleansing foams. Men det här funkar bra för mig, alltså det gör det verkligen. Det är en typ av produkt som funkar jättebra för mig på somrarna. Men om du ska ha, eller om du har väldigt torr, nu tar jag en ren sån här, jag blötte några stycken. Om du vill ha alltså den här är nog ännu bättre året runt för folk som är oljigare eller normala hudtypen. Nu petar det mig i ögat med den här. Svårare än man tror att göra hudvårdsrutinen utan det rinna, utan rinnande vatten vid kameran. Sen har jag en sista, jag blötte tre sån här så att jag bara får bort alla rester. Och som sagt, båda de här rengöringarna ihop funkar jättebra. Men cleansing balmet är riktigt, riktigt vasst alltså. Otroligt bra. Även om jag som sagt föredrar att vara i badrummet. Alltså jag kommer sen köra tonen, serumet och dagkrämen. Eller egentligen är det inte en dagkräm, det är deras Hydro Bomb Face Cream. Och den här kombon är jättetrevlig, jag har använt ganska mycket. Jag tycker att de här är nice, så jag ploppar på det här på mitt ansikte bara. Det bästa med tonen kan jag säga är att den är ganska tjock och inte så rinnig, utan det är verkligen som en ösad toner. Lit Up serumet är lystergivande, återfuktande och har niacinamid i sig, så det stärker huden och gör huden liksom så mer elastisk och inte så kinkig mot yttre påverkan liksom. Niacinamid är ju en så viktig byggsten i huden. Älskar denna, sjukt fin under smink också. Jag skulle säga att det är där Rebecca Stellas hudhår verkligen skiner. Det är otroligt bra produkter att preppa huden med innan man sminkar sig. Och jag avslutar med kräm. Och där hörni, så har ni nyheterna ifrån Rebecca Stella. Om ni är sugna på några av produkterna så har jag en kod i samarbete med Rebecca Stella Beauty. Och det är alltså Stella 20 som ger er 20% på allting ifrån märket hos Lyko närmaste 7 dagarna. Så glöm inte bort att kika in det för all del, det tycker jag att ni ska göra. Speciellt parfymen måste jag säga. Och om jag bara skulle välja en enda produkt, vilket är tråkigt, men om jag skulle så måste jag säga mascaran eller Icy Rose. Älskar läppglansen, de verkar jättefina, jag ser fram emot att testa dem mycket mer. Parfymen är ljuvlig, så mycket fint från Rebecca Stella Beauty. Och tack så jättemycket för att ni ville sponsra den här videon. Så syns vi förhoppningsvis allihopa snart. Mwah!